Ja, regnig och kall lördag 4 juli. Det är ett ställe som heter Litsjönäs. I Vilhelmina kommun. Strax innan vi börjar nå upp till Saxnäs. Vi har stannat här eftersom de vackra fjällen börjar visa sig. Och molnen nu på allvar börjar glida bort från vyerna. Jag kom hem från lokalbefolkningen ut och går. Vilken tur vi har. Jag såg att det var en från lokalbefolkningen som ut och lördagsvandrade här. Ja. Vad kan du säga om den här platsen då? Det här är byn Litsjönäs. Mm. Det var allt. Ja. Ja. Du ser att molnslöjorna börjar resa sig från fjälltopparna nu. Jaha, du vill veta mer. Lite kallar vi den här sjön. Ja, det gör ni här i bygden. Ja. Ja. Sen är det de som vill ha andra uttal på det. Mm. Ja. Jag tror att vi ska gå in i den varma bilen igen faktiskt. Det kan vi göra. Det är ju fortväder, men... Ja, men... Snön är borta. I alla fall här. Men inte där. Inte där.